människor i vloggvärlden och välkomna till en ny dag i jag kan inte säga paradiset för det är grått idag. Men det var frost på min frus bil för typ 5 minuter sedan. Men när den är borta så det har nog blivit plusgrader. Ja, det är så. Jag hörde, jag såg i morse att någon hade sågat av benen på Zlatan-statyn nere i Malmö. Alltså ja, jag kan förstå att folk är arga för att han valde ett Stockholms lag istället för att investera i Malmö FF. Men i grund och botten är väl Zlatan egentligen en affärsman skulle jag tycka nu. Utan hans fotbollskarriär är väl... Någon gång tar ju det slut för honom menar jag så att det... Med fotbollen och då måste han ju något falla tillbaka på. Så, men det är klart. Ja. Han kunde ju köpt in sig i Malmö FF istället. Han är ju därifrån. Men nu kör vi. Häng med. Ja, vi är lite sena men nu kommer vi iväg i alla fall. Får lämna den här lådan. Så vi får avsluta nyårsgrejen. Häng med. Framme. Nu ska vi bara vänta på att Quebec kommer. Så får vi gjort det här som vi har sagt vi ska göra. Jag vet att jag sa att jag skulle köra till Varberg Kungsbacka. Jag körde, sträckte mig till Kållered faktiskt. Men ja, det får bli så ibland. Skit hem. Ja, nu är jag här och väntar på vinnaren så att säga. Han kommer nog snart. Det är roligt väder då precis, det är lite tråkigt. Kunde varit bättre väder faktiskt. Det var ju sol igår, men inte idag. Häng med. Jag har lämnat av den. Och min son påpekar att det kanske är någon som har döpt om sig till Quebec på Instagram och sånt där. Men alltså i nuläget så är det någon som vill luras för att få lite förverkerier så ja, vad kan jag göra åt det liksom. Jag måste ju lita på människor, men det är klart, det ska man egentligen inte göra. Men i det här fallet så ja, får det bli som det blir. Ja, vad gör vi nu då? IKEA eller? Nej. Ska vi in på IKEA? Nej. Jag börjar köpa batterier. Det är tråkigt. Ja, just det. Hon ska ju köpa batterier. Vadå batterier till vadå? Till fjärrkontrollen för... Man köper laddningsbara. Ja, det är det vi ska göra. Ja, det är det vi ska göra. Ska vi gå in på IKEA och stå för kö för det? Kan vi äta korv? Tycker Emma och hon bara, jag är så smart. Ska vi gå in på IKEA då? Ja. Ja visst. Okej, då får vi gå in på IKEA. Usch, vad tråkigt. Men gör det. Vi är ändå här så. Bara jag slipper Emma Bengtsson redsticka. Du får ha bättre mobilhållare Mattias än så. Ja, jag kan inte lägga dem. Det är lika bra. Vadå? Ja, som jag sa, alltså jag frågade ju han om han ville vara med i videon i dagens video, men han ville inte det och jag respekterar det. För att vill man inte så vill man inte och det är ingen, ska inte filma i smyg eller någonting. Så nu tar vi en tur på IKEA då som ni alla ville tydligen. Ja, vad menar de med det egentligen? 20 kronor för 30 stycken? Ja. Oh. Ja, oh, det är det de menar. Det är absolut inte det här med hela 30. Jo, det är 30, men alltså det står ju en pil ner där. Ja. Oh. Han blir ju glansig, glas, underlägg. Kan vara bra att ha. Men de kostar ju 7 kronor bara. Den där röda. Ja, men de röda luktar mycket i. Vad kostar de då? 50. Va? Ja, det gör de. Det är ju perfekt. Eller är vinterfest. Är det äpplena som kostar 5 kronor? Ja, det är äpplena som kostar 5 kronor. Jaha, de går äldre. Äpplen och kanel, vad konstigt. Jag trodde det var de som kostar 5 kronor. Tror du jag med? Ja. Men de här borde väl inte kosta. De kostar 20 kronor. De här luktar jättegott. Lite om
dubbel-A batterierna. En enda kassa. De har alla trippel-A. Det är konstigt. Så får gå tillbaka hela vägen till ljusavdelningen. Ja, eller lampavdelningen för att hitta det vi ska ha. Liksom. Ja. Varför du har ett jävla? Det är ju Sanna. Vill du ha Sanna? Nej, det lilla soffbordet räcker ju istället ljus på så är det slut. Ja. Vadå lilla tv-rum? Ja, vi hittade inga sådana batterier, de var slut tydligen. Så gick det helt onödan. Så nu får vi... Ja, vi är hungriga. Eller, jag är hungrig. Billis, ja, vi ska köpa ost och skinksås. Ja, jag vill köpa currypasta. Jag skulle säga till McDonalds. Jag försökte skanna den här koden här. För McDonalds-appen är... fan, det till det. Vänta nu, vi fick nummer 13. Det är ett otursnummer. Ja, varför tog du inte den som var under? Va? Varför tog du inte den som var under? För den var under. Släng grejerna nu då, så kan jag gå. Kom nu. Raus. Folk köper väldigt mycket skit på Ikea, så. Det var nog inget annat att göra idag än att gå till Ikea kanske. Precis som vi hade. Men klart, jag hade ju ett annat här också som var mycket viktigare än Ikea. Men vi tänkte se in på jula så kan vi hitta den här batterierna till oss. Nu är vi mätta och glada. Vad blir ni av någonstans? Vad är det som tar så lång tid? Men det är era drickor som var full, vad säger du? Ja, den var full, alla drickor så. Nej, inte min. Eller men drick. Jaha. 5 minuter senare. Och 200 spänn senare. Så har vi fixat egentligen. Så... Nu kan hon spela mer. Jippi! Jippi! Nu ska de alltid in på lagren av 57. Finns det några mer tråkiga affärer än klädaffärer? Och skoaffärer? Vad är det den nu? Nej, det är den här. Björnmössnyckeln. Ja, men ta en sån där. Akta mina bullar. Bra. De överlever nog. Det är säkert. Vad ska vi ha mer då? 2,5 timme senare har vi köpt... Några ostar och lite tufft ljus. Och, nej, vi skulle gå in på lager 157 igen. Ja, men skit i det. Okej, nu Emmas påse, jaha, ja. Jag talar mina grejer då. Lite ostsås och salta pinnar och min kameraväsk. Ja, som ni fattar så är vi hemma igen. Det blir inte så mycket mer, men vi får se vad som händer. Nu ska vi laga lite fasta ostsås. Häng med. Ja, förresten. Han Kevex kontaktade mig på Instagram och skrev att fasen var grejer. Tack så mycket. Varsågod. Kalla mig inte snål, för det är jag inte. Jag fyllde verkligen den lådan. Jag kunde fått i kanske någon mer grej, men det var fullt tillräckligt tycker jag. För det var säkert grejer för mellan 800 och 1000 spänn. Man ska räkna ihop det. Men ja, okej. Vi lagar på. Det här är ett alldeles utmärkt sätt att använda julskinka som ni har över. Man skär upp den så här. Gör lite ostsås. Lägger i lite... Jarlsbergrost och koka pasta till det och så lite peppar i. Det blir jättegott faktiskt. Det är så att jag blir av med resterna från julafton. Och luktar på skinkan först, den är inte dålig. Den här var hur bra som helst. Fast den smakar inte så mycket, så att det är därför jag gör ostsås till den istället. Så nu ska vi lägga i pasta. Häng med. Ja, tänk vad man kan göra med lite överbliven julskinka och lite pasta. På en Mattias. Va? Har du klätt på dig? Nej.
Va? Ja, klockan är ju bara 4:30. Så jag håller på tidning kanske. Eller hur? Jag har varit naken där till nu. Naken har du haft kalsonger på dig? Ja. Har du snöat eller? Ja. Ska vi hitta den då? Vinter. Har du med dig husvagn? Nej, den tullar du med dig. Nej. Oh, jag ska sova ute i husvagnen alltså. Och då måste vi hitta kabeln. Det är ganska mörkt här. Och så har man en lampa rakt i näsan så man ser ju ingenting. Jag får lysa lite framför så jag ska se var jag går. Här har vi övernattningsstugan. Vi får se vad... Vi behöver ha en kabel. Det är ingen sladd här. Nej, det var det inte. Det har vi nog plockat ur då. Shit. Hittar du den? Eller ja. Sladden? Ja, där är den. Den är det. Men det är två. Ja, men det är en av dem. Det är gött det luktar man. Ja, vad står det IP44 på den? Anslut. Var ska IP44 stå någonstans? Någonstans på det. IP44? Ja, den är det då. Den ska då. Nu sätter jag i den där borta. Buskar. Aj! Oh, där var de. Jag hittar dem. Aj! Jag trampar rakt i den ändå. Åh! Oh. Nu har du ström. Ja. Kräms ut elementen så får du fälla ner bordet. Ja. Ja, det vet jag inte hur man gör. Kommer jag ihåg. Men det klarar ni ju själva. Nej, det är också. Men var ska de sova då? Alltså, en där och två där. Ja. Jag tänkte då får du ställa elementet där då. Och ja. Så sätt inte och satt på fläkten. Utan bara sätt på när du har fläkten så låt inte fläkten vara på. Fläkten? Ja, det är ju en fläkt i... Ja, det fattar jag. Ja, men du behöver inte ha på den utan räcker du ha värmen på. Ja, på mitt element är det sen som man ställer in. Ja, det är två knappar väl? Ja. Ja, nu har vi fixat det så då säger vi tack för idag och imorgon blir det en riktig äventyrsvideo. Eller ja, äventyr. Vi ska åka iväg en sväng. Och vad som händer där, det får ni se imorgon. Glöm inte att missa inte det nu. Och ni som inte prenumererar, gör det nu. När vi kommer upp i 1000 prenumeranter så har jag en gåva. En giveaway. Det blir intressant att se vad som vinner den giveawayen. Och den giveawayen kan jag skicka. Så var som helst i Sverige, Finland, Norge, Danmark. I världen. Ni kan vara med. Så häng med. Varje sekund är chans att äta. Tack så bra. Hej då.